Vi skal et godt stykke tilbake i historien når vi skal minnes hva som skjedde dagen i dag. Innen Napoleon hadde kastet håndkle i 1814, rakk han å snu Europa fullstendig på hodet. Fyrster sto igjen uten fyrstedømmer, og land sto uten herskere. Under Wienerkongressen ble puslespillet Europa lagt på nytt. 9. juni 1815 var alle bitene endelig på plass, etter flere måneder med forhandlinger, intriger og dansing. Man sa ju då kongressen som dansade, ja. Och det gjorde den också, därför att den här situationen med så många statschefer och höga andra politiker närvarande krävde ju hela tiden en representation, och de skulle umgås och träffas och prata, och då följde den ena tillställningen efter den andra hela tiden, och det blev som en kongressen som dansade. Europa förtjente kanske att dansa lite efter nästan 15 år med krig och kaos. Författar Herman Lindqvist har skrivit böcker både om den franska revolutionen och om Napoleon. Och han kan fortälja att Europa nästan inte hang samman i sömmarna efter Napoleonskrigarna. Det var en total omvälvning där alla gränser var egentligen ifrågasatta, och de flesta av Europas troner gungade mer eller mindre. Allting kunde stå på huvudet. Gränserna kunde ändras hit och dit, och nya riken kunde uppstå och andra riken försvinna. Så det gällde för segermakterna mot Napoleon att få ordning igen. Jag skulle varit flugor på väggen där i Wien nu, vintern. Ja. Det hade varit otroligt intressant. Fyrsta, ministra, ambassadörer och utsändningar. Alla samlas dig i Wien hösten 1814. Det var mycket som stod på spel. Ja, hela Europas framtid var på spel. Det gällde att befästa vad man hade uppnått under kriget, och dra gränser och avsätta Napoleons tillsatta regenter och tillsätta de nya. De två stora spörsmålen var: skulle fyrstarna som nu stod utan land få tillbaka makt de hade mist? Och hvordan kunde en skapa en ny maktbalans i Europa? Stormakterna Ryssland, Österrike, Preussen och Storbritannien var allt blivit eniga om att avgöra alla de viktiga sakerna segermudlo för de la problemet framför kongressen. Taparen Frankrike stod egentligen helt utanför. Men den franske utrikesministern Talleyrand, hertugen som kom från både revolutionen och Napoleon med hovet i behåll, manövrerade sig till en plats vid förhandlingsbordet. Han var en otroligt skicklig statsman. Tack vare hans insatser så fick Frankrikes gränser någorlunda så som de är idag. Men jag tycker det är intressant just för Sverige och Norge i Wienkongressen. 14. januari 1814 måtte danske kongen overgi Norge till Sverige. Den svenske kronprinsen, Karl Johan, bad om Wienkongressen sin välsignelse. Skulle unionen vara gyldig måtte den godkännas av stormakterna. Och själv om Karl Johan hade varit fransk krigsminister och blev sitt på så en Napoleonsvänlig tillhängare av revolutionen, blev erobringen av Norge internationellt accepterat. Wienkongressen blev på det sättet hans konfirmation. Han fick godkännande och erkännande. Ja, 1814 är ju ett väldigt viktigt årstal i norsk historia, men det hänger alltså samman med Wienkongressen. Det gör det helt klart. Och det visar just hur sådan är världen och politiken hela tiden. Allting hänger ihop. Mm. Det finns inte något litet land som bara lever för sig. Ett annat resultat av Wienkongressen var nationen Tyskland. Före Napoleon svingte sabeln fanns det flera hundra tyska fyrstestater. Etterpå var det bara 39 åtta. Och dessa blev organiserade i det tyske förbund. Ja, Tysklands enande kom ju egentligen under den här processen. För att när Napoleonkrigen började så bestod ju Tyskland, Habsburgska väldet, av en 300 olika små enheter och större enheter och små kungadömen och furstendömen och biskopsdömen. Sen var Napoleon först som gjorde slut på Habsburgarna, och sen gjorde han det första tyska enat rike. Och under motståndet mot Napoleon så uppstod den tyska nationalismen, den tyska känslan att det var ett folk och samma kultur. Och så kommer Preussen, stiger fram som den starka makten, militärmakten. Så allt detta kommer som en följd av 1814 och händelserna där. Det är fascinerande spel. Lite ironiskt kanske att Napoleon sina härjningar resulterade i ett tysk mäktig rike.
visst, det var inte vad han hade tänkt sig. Avtalen så lå klar 9 juni 1815 sikra nästan 40 år med fred, men den skapte många nationalitetsproblem. Preussen fick en bit av Sachsen, svensk Pommern och Rhinland. Belgien gick till Nederland, Ryssland fick mesteparten av Polen och Schweiz blev ett neutralt statsförbund. Farliga Frankrike blev nu omgitt av mycket mäktigare naboer än för revolutionen. Och allt detta blev bestämt inemellan ball och banketter, konserter, fyrverkeri och parader. Och på den tiden så var all typ av internationellt umgänge så där var lika med stora festligheter och baler. Och man hade ju ändå inte kommit in i det här konferensvärlden som vi lever i. Men de hade hela tiden möten bakom kulisserna självklart. Mm. Mellan kabinettssekreterare och ministrar och så. Där de diskuterade. Och under tiden så dansade presidenter och kungar och drottningarna. Det är kanske en idé för dagens statsmän. Ja, jag tycker de skulle slappna av lite. De har för stressade program.